Mikaela! Bra Susanna! Bra Maria! Bra Frida! Bra Lovisa! Kör på nu! Ja, ja, ja.
Men Josefin, kör nu! Bra Erika! Bra Kajsa, kom igen nu! Bra! Bra jobbat! Kom igen Maria! Kör nu! Bra Susanna! Bra Frida, bra Anna. Kör nu. Bra Antje. Bra Pansy, kom igen nu, sista biten.
springa åt samma håll. Det var de ska. Ah, ja, det är så. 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 Ja, det är så
titta i några papper så ser jag att det är vår favorit Mikaela Kempe. Härligt jobbat! Stort grattis! Så går hon in där i mål på dryga 18. Jag ser inte precis vad som hände de sista 2 metrarna, men hon har några i rumpan där också, så hon fick kämpa. Men det var strax över 18 minuter alltså som den bästa tiden i år i Örebros vårrus kom i mål. Vi säger stort grattis. Jag har inte heller sett om det var även bronsplatsen som har kommit in eller om det bara var 2. Det har lite grejer i vägen här. Men det kommer vi att avslöja om en liten stund när jag får min lilla lapp från Racetimer. Då får jag se alla exakta tider och vilka som har legat i täten här och vilka som har kommit snabbt. Ja, det såg ju väldigt lätt ut i steget. Det gick ju verkligen bra det där. Och klockan är ju då nu snart 20:08 och vi brukar ungefär om sådär en halvtimme, tisdag 08, ha prisutdelning till de här tjejerna som alltså var snabbast. Så snabba och fantastiska och toppat formen ikväll! Thank you.
jobbat.
Och så glömmer ni väl inte vår förmånstagare
varje år Barncancerfonden att ge ett litet bidrag. Nu när ni känner att ni är fyllda med värme och kärlek och energi och gemenskap när vi har uträttat detta lopp och detta härliga event för din egen hälsa. Sprid vidare lite grann nu genom att skänka slant till Barncancerfonden. Genom att kanske köpa en sån här tatuering. 80% räcker inte. Eller att köpa ett armband. Fin rosa armband med ett silverhjärta. De håller till i årets tältet. Där finns också Barncancerfonden inte får några bidrag från statliga organisationer, utan det är bara de vanliga bolagvanliga organisationer och företag som alltså skänker bidrag till Barncancerfonden. Men grattis hörni, vad härligt att se er! Rödmosiga om kinderna och varma och härliga och svettiga. Välkommen tillbaka hit till sponsorbilen. Här är festen! Här kör vi! Spurt i mål här nu då. Ja, yeah, kom igen. Upp med tuttarna, in med magen. 1 och 2, 1 och 2. Heja, heja, heja. Jag har bestämt att träffa alla tre här uppe på
under de senaste åren. Så de är lite oslagbara, de här duktiga tjejerna. Men ni har alla varit duktiga såklart. På Åhuset är alla som har en medalj runt halsen vinnare. Och det fortsätter att strömma in tjejer här. De springer för glatta livet. Heja, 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 heja. Det har gått 44 minuter. Inte springa likt en val, så ska det läsas. Och då blev det betydligt bättre. Så vi säger grattis till Piccadillys änglar som alltså har vunnit VIP-picknicken i det gröna sköna Piccadilly-tältet. Här på tiden 18:27, en andra plats för Hanna Thorold från Örebro. Kramarna är det viktigaste av allt. Hanna, visst var det andra plats förra året också? Ja, precis. Ja, du behåller din plats i kön. Ja, som man brukar säga om man ringer vissa instanser. Vad ska vi göra åt att slå Mikaela här nästa år, tror du? Ja, det känns rätt omöjligt alltså. Ja, men alltså, det är ju ganska nära här. Din tid här 18:27 och hennes 18:19. Det är inte många sekunder. Jag såg ju att du var precis i rumpan på henne där. Ja,
Ja, men det är längre än vad man kan tro. Ja, det är sant, det är sant. Det är en ganska tuff sträcka, 5 kilometer. Berätta, när är det som tuffast? Är det i början, mitten eller slutet? Ja, nästan innan loppet och precis sista kilometern, tror jag. Ja, för då är det där, har man bränsle kvar? Hade du det? Ja, det var lite dåligt. Jag såg Mikaela hela tiden, men hade inte så mycket kvar i. Men du kom på andra plats, det är en jättefin placering. Stort grattis, Hanna! Och också då från Örebro AIK här. Tjejen som tog hem det förra året. Jag börjar snart få svårt att hålla reda på henne. Ska vi se här, jag har någon liten notering här minsann. Hon kom på första plats 2014. Hon kom på andra plats 2015. Men förra året så var hon i topp. I år på tiden 18:19, Mikaela Kempi! Grattis, Mikaela! Vad härligt att se dig här i toppen igen. Välkommen till Vårhuset. Hur mår du? Nu mår jag prima. Det är härligt att stå på prispallen i Vårhuset. Det blir en bra sommar då. Ja, vad härligt att du säger så. Och hur kommer det sig att du håller dig så här på toppen? Jag kämpar på. Det har varit lite motigt för mig i år faktiskt. Men idag släppte det lite, så att nu är jag extra glad idag. Ja, alltså det är ju så. Så ser livet ut, att det går lite upp och ner. Men det gäller ju att hålla sig frisk och skadefri och så vidare. Är det lite sånt? Har du haft lite... Nej, inga skador, men jag har varit tungt att få utfall på träningen i år. Jag tror jag har varit väldigt känslig för allergi i år, som jag inte brukar vara så känslig för. Vilket väldigt många har varit, ska sägas. Även de som aldrig har känt av det. Mm. Men sen är det alltid bra att komma hit och tävla, för man får... Men när man är så här jagad, då måste man skärpa till sig. Och då blir man alltid lite snabbare än vad man egentligen är. Nej, det är inte snabbare än vad du egentligen är. Det är precis så här snabb du är. Det är det som och kommer fram. Det är det som är det fina. Och det fina med Vårhuset är ju att inte bara ni, utan alla här. Det är väldigt många som gör fantastiska prestationer som de inte kanske trodde. Självförtroendet kommer liksom upp. Och då blir de lite taggade så här. Och så tittar de på er som är förebilder. Och vill gärna ha lite tips. Så i år har jag frågat lite så här, ni på prispallen, om inte ni kan ge varsitt tips för alla som kanske sådär, åh, hur ska jag göra för att bli lite snabbare till nästa år? Så ska vi börja här med Josefin. Ett litet bra tips. Springa intervaller, alltid bra. Tack, det var klart och tydligt. Springa lite intervaller. Och det är många som faktiskt glömmer bort. De lunkar på i samma gamla tempo och tror att det ska hända någonting nytt. Och det behövs ju det där att man kanske drar på lite extra. Så vi tackar för det jättebra tipset. Springa intervaller. Vad säger Hanna då? Men man kan springa tillsammans med folk. Bestämma någon tid så kan man inte dra sig ur. Det är alltid bra. Men det är också viktigt att inte hänga upp sin träning på andra, eller hur? För tänk om de här andra inte dyker upp. Vad ska man göra då? Men då är man ju ändå där själv. Exakt. Inte hoppa över då. Nej, precis. Nej, precis. Utan boka tid med varandra. I agendan också. Så att med bläck liksom. Eller så att det inte går att sudda ut så. Och får vi höra då från top of the line här. Ett litet hemligt tips. Nej, men se till att passet blir av. Mår man dåligt en dag, så ställ inte in, utan anpassa. Var lite snäll mot dig själv då. Om du har tänkt att springa jättefort eller snabba intervaller och inte orkar det, då kan du istället ge ut och jogga. Och så byter du till nästa dag istället. Det viktiga är att inte ställa in. Nej, precis. Det viktiga är att det blir av. Inte om man är sjuk dock och har feber eller ont i halsen. Men det viktiga är att träningen blir av. Men att man lyssnar på dagsformen. Ja. Precis. Vi är inga robotar eller maskiner. Vi är faktiskt människor, så lyssna på dagsformen. Vilka bra tips ni gav. Jag tror att det är de bästa faktiskt hittills som vi har fått. Ta till er dem nu, tjejer. Och så ger vi dem en stor, härlig, rungande applåd här. Våra förebilder.